Samman, vi vinner idag med 3-0. Hur är känslan så här efter match? Mycket skönt, mycket viktigt med 3 poäng efter första hemmamatchen. Och skönt att vinna på hemmaplan nu. Det första hemmavinsten, och du gjorde ett mål idag. Berätta lite om målet. Det är en långboll tror jag. Och backen försöker nicka hem. Så läser jag det, sen lobbar jag bara målvakten. Jag ser han är långt ut. Vi började matchen riktigt starkt. Sen kom vi ut i andra halvlek. Hur var snacket i omklädningsrummet? Det var att fortsätta som vi gjorde första halvlek. Men vi fick inte tag i bollen riktigt. Men vi var starka defensivt. Så det var ännu bättre. Hur viktigt är det att hålla nollan när det har börjat lite halvturbulent? Sådär? Såklart är det riktigt viktigt. Skönt att känna att defensiven sitter. Vad tycker du vi ska ta med oss från den här matchen inför nästa borta mot Gais? Ja, att våra mål vi gör, vi gör 3 mål, ta med det. Att vi håller nollan, ta med det. Sen spelar vi bra emellanåt också tycker jag. Bra, tack så jättemycket. Ja, success. 4:e matchen för säsongen och vår andra seger. Hur känns det än så länge på plan? Ja, det känns bra när man vinner. Det var vår första match, vi torskade 5-1, det var hemma. Och vi var inte glada. Sen andra matchen vi torskade 2-1 borta mot Vårberg. Sen 3:e matchen vi vann Landskrona Boys. Det var skönt. Sen vi var glada den där matchen. Sen idag vi vann också. Sen det känns bra. Ja. Du blev uppflyttad från juniorerna inför den här säsongen. Hur tycker du att du har kommit in i laget? Jag trodde inte att jag skulle få chans att starta matchen mot att starta första elva. Det var svårt när man kom upp från juniorerna, men jag jobbade mycket på den där platsen. Man märker att du har jobbat hårt, för du har inte fått spela så mycket på din ordinarie position. Vilken är din riktiga position? Det är mittfält. Du är mittfältare. Och idag fick du ju sen gå ner och spela vänsterback. Ja, jag kan spela... I'm a utility player. I can play in any position, you know. So you will play wherever the manager tells you to play? Yeah. Svesdan, idag vinner vi med 3-0 mot Östersund. Vill du sammanfatta matchen lite kort för oss? Hur du ser på den? Ja, först och främst, jag är väldigt glad för det. Liksom. Och jag pratade med grabbarna förra veckan efter Landskrona-matchen och tackade dem verkligen att de bjöd på en sån där tillställning och den där känslan som man har med sig liksom, efter vinst. Och, nu är jag skyldig dem att tacka igen för den här tillställningen. Liksom. De var strålande 25-30 minuter liksom, och det känns som att vi punkterar matchen där. Och, sen det är en transportsträcka fram till 90 minuter liksom, som ändå i slutändan vi klarar ganska okej tycker jag. Så att, det är bra känsla och det tycker jag att vi var värda seger, ingen snack om sak. Vi gjorde 3 mål redan efter 26 minuter, hur var känslan då liksom? Ja, det kändes väldigt bra liksom, och som tränare vill man inte stanna där med allt respekt till motståndet och så vidare. Liksom, vill man fortsätta på samma bana, men någonstans kändes som att det kom urladdning där liksom, så att vi var på något sätt mätta och tillfredsställda, och det kan man köpa liksom, det kan man inte klaga på. Hur gick tankarna i halvtid? Var det mer på att hålla nollan eller var det att fortsätta framåt och försöka sätta in fler mål? Mina tankar var i alla fall att vi ska vinna andra halvlek liksom, och definitivt inte förlora, och vi ska vinna, men inte på bekostnad att vi släpper in någonting. Så att vi sa liksom att vi ska ha tålamod i försvarsspelet och se till att spela lite längre anfall. Se till liksom att döda deras vilja, eftersom jag förstod att de kommer satsa. Att få lite kontakt med 3-1 målet och så vidare. Liksom. Då blev det varken den ena eller den andra. Det blev lite hafsigt och lite... Vi var lite utspridda. Sen fick vi lite känningar och skador på spelare. Liksom. Det började rycka i laget och vi tappade lite positioner och så vidare. Men i slutändan liksom, jag tycker att vi rår hem det ganska simpelt ändå. Det var en del spelare som utgick, eller det var i alla fall 2 stycken som utgick på grund av kramp och så. Hur kommer ni träna i veckan? Kommer ni fortfarande köra hårt eller tar det med er det att vi har spelare som får kramp under matchen så vi inte får det i framtiden? För vi möter ju Gais nu den 2 maj också.
De får kramp någonstans därför att de tål inte träning, de är otränade. De tål inte liksom att träna och spela matcher samtidigt. Samtidigt de här spelarna, bland annat Gabriel, liksom, han har haft problem med häfte och tränar inte ordentligt. Och då blir det reaktion på matchen att man inte orkar. Liksom, och det är därifrån krampen kommer. Så att, det gäller att balansera upp det, att försöka träna upp dem så att de blir bättre tränade och samtidigt inte hamna i förslitningsskador och samtidigt kunna leverera på matcherna. Det är en process liksom. Det är hårfint. Ja, det är fint balansgång liksom. Så det gäller att träna upp dem och inte skada, dra på sig mera skador. Sen kommer folk liksom. Nu har vi fått 3 spelare tillbaka liksom som var skadade, så att vi har en bredare trupp. Är det någon av dem som har kommit tillbaka som kan vara aktuell inför nästa match? Hur ser du på det? Det är först och främst Josef och Luluchanko, men samtidigt vi får inte underskatta betydelse att vi har fått lite kontinuitet och spela med samma startelva i 2 matcher. Och den startelva har gjort 6 mål på 2 matcher liksom, där vi släppte in 2 mål mot Landskrona liksom. Det var en frispark av världsklass och sen den andra var en liten tabbe liksom i försvarsspelet, och å andra sidan vi har gjort 6 mål liksom och spelat bra fotboll, och det ska man inte underskatta. Det är viktigt med kontinuitet och tryggheten och så vidare liksom, och det är samma gäng som är strålande idag första 25-30. Vi möter som sagt Gais nästa match. Hur kommer den matchbilden se ut? Vad förväntar du dig av den matchen? Ja, den är så långt borta för tillfället liksom. Det är som tränare jobbar man på det närmaste liksom, och det var fokus på Östersund hela tiden, hela vägen liksom. Man kollade på deras 3 matcher, man läser alla möjliga tidningar liksom på internet, allt information som man kan få. Så det är full fokus där, och det avrundar vi imorgon med dagens match och så vidare. Och sen på måndag börjar vi fokusera på Gais liksom, med att titta på video och allt annat. Så att det är för tidigt för mig att prata om Gais-matchen. Tack så jättemycket. Tack för mig.